Hej och välkomna till The Rig Show. Idag ska vi träffa Jonas Wahlgren. Häng med! Hej och välkomna till The Rig Show. Idag träffar vi Jonas Wahlgren, va? Det stämmer. Ja, trevligt att ha dig med. Tack för att jag får vara med. Ja, men självklart. Vad heter det? Vem är Jonas? Vad pysslar du med rent musikaliskt, så att säga? Jag spelar mest gitarr. Mm. Det är huvudsysslan. Vad är det inne för genre, om man nu får säga så? Folk hatar bli satta i fack, men... Vilka vatten simmar du i, så att säga, musikaliskt? Ja, precis. Det är alltid det. Precis. Speciellt om man inte lirar bluesrock. Så jag hatar väl folk att sätta genre på saker. Ja, nu spelar jag sedan då ett antal år tillbaka. Eller bandet vi har. Sagor som leder mot slutet. Mm. Det är väl vad man kallar postrock eller postmetal. Ja. Och det är väl sånt där som är lite alternativt, och mycket av det alternativa är att i vårt fall och många andras fall att det är väldigt, väldigt lite sång, mer instrumentalt, mer atmosfär än... Just det, men är det skrivet eller är det mycket jam eller sådär, eller? Det mesta är skrivet. Ja, så lite åt progressiv rockhållet sådär med... Ja, det är mycket proggiga grejer med. Det tror jag både killarna i bandet kan erkänna, och många som håller på, om vi nu ska kalla det här en genre. Mm. Det är ju ganska brett som tur. Mm. Det är nog många som både gillar och lyssnar på lite proggiga grejer i olika subgenres. Då, just det. Nej, men när melodin är väldigt central och som du säger, ljudlandskap och sånt. Det är ju härligt att vara gitarrist i ett sånt band, när man får verkligen använda massa olika toner och ljud helt enkelt. Ja, men precis. Och det som jag gillar med det, i alla fall den typen som vi spelar, att jag vet inte hur mycket du har hunnit lyssna på det. Det är ju oftast ganska mycket ljud, så man är ju liksom en i ljudbilden. Alltså en i den här väggen eller kompositionen, mer än att det är ett gitarrsolo som är i mitten. Just det. Finns ni på Spotify? Och så tycker jag om att spela. Finns ni på Spotify? Finns på Spotify, finns på Bandcamp, vilket man väljer. Perfekt, men vi gör så att vi skickar med lite länkar i beskrivningen här helt enkelt, så kan man gå in och lyssna och supporta. Perfekt. Men jag tänkte att vi hoppar rakt in i The Reason for the Season, som jag brukar säga. Ja, grejerna här, och vi ska börja med en riktigt fin gitarr. Vad är det här vi ser? Det här, jag känner inte till det här, vad är det? Nej, det är en helt handgjord. Han har säkert använt lite maskiner också. Jag har sett bilder han använder maskiner. Mm. Det finns en trevlig kille som bor strax norr om Stockholm, Märsta, håller han till. Han heter Peter Naglitz. Ja, för fasken det. Jag känner inte igen loggon där uppe. Peter gör ju fantastiska grejer. Ja, han gör riktigt balla grejer. Och jag hade ju tur då när jag hämtade upp den här gitarren som jag custombeställde. Jag fick gå in i hans verkstad och kolla på någon av de här riktigt... alltså hur coola grejer som helst. Liksom, ja. Riktigt, riktigt balla grejer. Bra kille också. Här ser man... Är det löntopp på den då, ser ut som att vara? Ja, precis. Mahogny, löntopp. Jag visar inte baksidan av den, men det är ju då... sammanfogad hals där, skjutbitar. Det heter något vackert. Limmad hals, genomgående hals brukar man väl säga. Ja, precis. Och så är det då flera olika bitar, så den är inte en... Okej, jag förstår. Stavlimmad hals, ja just det. Precis. Man kan gå in på Peter Naglitz sida, så har den här faktiskt en egen liten sida, i och med att det är helt one-off custom. Ja, men vi kan skicka med en länk där också. Vad sitter det för micka på den här? Mm, det är Peters speciala halsmicken. Det är en variant, eller Peters version, om jag minns rätt här nu, det var ett tag sedan, av den gamla wide range-micken. Mm. Okej, okay, ja. Som sitter på 70-tals Telecasters. Tele Deluxe där. Exakt.
Vi kommer ju till en sån lite senare. Och också en stallmicken är en liten kombination där vi snackar lite fram och tillbaka. Det skulle vara en mick som passar gitarren. Jag ville att den här gitarren, konstigt nog, de två gitarrerna jag utgick från var en Deluxe Tele och en SG. Och så tittade jag lite grann vilka modeller Peter hade och så landade vi i detta. Så jag ville att det skulle vara en mix som låg lite där. Så 498T på någon sorts teori. Den är väldigt midi. Mjukt midi kan man säga. Vad extremt bra att spela solen med. Ja, just det. Är den tung gitarren eller är den lätt? Eller? Den är väldigt lätt. Ja. Jag tror den väger 2,7. Ja, okej. Lättare min SG tror jag faktiskt. Ja. Och det här, vad är det för siffror som står där på? Är det siffror eller vad? Ja, precis. Det är så när man custombeställer så får man hitta på något löjligt. Så där står 79 eftersom jag är född 1979. Jag fattar. Det är klart, man måste ha någonting sånt. Någonting som man ser att den är. Ja. Jag första när jag ser nästan ut som det står Lix också, så det passar ju bra. Är det låsbara stämskruvar på den, eller vad är det för stämmisar? Nej, det är Goto. Icke låsbara, faktiskt. Mm. Men du, sen så såg jag också att det sitter någon switch där nere vid mickarna. Där. Är det split eller då, eller? Ja, precis. Det är en coilsplit som man kan splitta respektive mic. Ja. Så läge ner så är båda fullt på. Läge två så är då är halsmicken splittad. Och läge tre uppåt är båda splittade. Mm. Så då får man en del rätt sköna kombinationer mellan mickarna, speciellt om man spelar på rent ljud tycker jag. Så. Ja, men verkligen. Och de funkar bra tycker du, splittljudet. För det brukar ju annars vara killeshälen på humbuckers just. Det, är ju, det låter ju inte strata. Nej. Strata, som jag skulle sagt. Det gör det ju inte, men det är tillräckligt. Och det är rätt kul med vissa distar och sådär. Det blir lite knasiga. Liksom. Men det funkar. Mm. Och är det här main-gitarren eller då? Eller? Mycket mer när jag spelar hemma och på de flesta inspelningar. När jag kör live så drar jag nog fram någon av de andra. Just Telecaster spelar mycket live. Och den är grön, va? Ser jag rätt då? Precis, jag försökte fånga bilderna. Ja. Går man in och tittar på Peters hemsida så är den ju svingrön. Ja, just det. Det är lite ljus. Men den är grönare än vad den kanske ser ut. Där, Nej, men cool gitarr. Och förlåt, sista frågan kring den då. Vad är det Rosewood-bräda eller vet du vad det är för uppe i själva greppbrädan uppe på liksom? Ja, det är Rosewood och sen så tror det blir någon special variant. Och det här är ju innan de här regler och grejer. Mm. Och sådär. Så det är någon variant som jag inte kommer ihåg. Jag skulle kunna ta över och skicka det sen också. Jag har ju specifikation beställningen på det. Mm. Ja, men det kanske står där på Peters sida om vi länkar till den. Det vore ju kul. Precis, precis. Ja, ja vad spännande. Men du, vi hoppar vidare till nästa gura för du har en hel del gurar att visa här. Här kommer den ju, deluxen. Ja, men precis. Det här är väl kanske då en av main-gitarrerna. Och det är ju en Deluxe, den första Roadworn-serien. Okej, okay, ja. Syns. Jag har inte slitit den så mycket. Nej, men den kunde ju ha varit gammal också, det vet man inte liksom. Precis, precis. Men nej, den här tycker jag är svinbra faktiskt. Mm. Och vad är forskningen på den här då? Gärna kom de 2009, ja. Tror jag. Ja, den ser ju verkligen den ser naturligt sliten ut med. Det är coolt med stora huvudet också på de här tycker jag. Precis, jag gillade det igen någon sorts extra rent estetiskt är det ju snyggt. Mm. Men den här är helt stock liksom, du har inte. Den helt har jag faktiskt inte gjort någonting. Det jag funderar på att göra som jag har gjort på den andra telen som jag spelar mycket på, det är att byta stallet. Så kör man lite lägre stränghöjd så finns det en risk att man skavar upp händerna liksom på skruvarna istället. Men som sagt, den är helt stock för den har ju köpt sen jag köpte den. Just det. Men du, hur skulle du beskriva soundet i de här wide range-mickarna? Jag tror jag förklarade för någon. Jag satt med en annan gitarrist i gamla bandet.
Och han sa att ja, men det låter smetigt på något vis. Mm. Och det är ganska bra när man kör den typen av postrock eller postmetal, så gör att, mm. att de lite, ja, det blir lätt bra spridning. Smetigt är nog bra ord. Mm. Jag vet en del som inte gillar de här myckorna, så tycker de att det är liksom inte punch och klarhet i dem. Så där. Men jag har låtit dem sitta i, för jag tycker de funkar. Liksom. Coolt. Jag har lite erfarenhet av det där, just de där myckorna faktiskt. Men det var kul att testa lite mer. Det var, jag har provat någon snabbis någon gång. Så där, men... Precis. Och de låter ju inte den som Peter satte i custombygget. Det låter ju liksom inte, han har ju då kört som den gamla Wide Range. Så det är just det. Vad man ska kalla det. Mm. Klarhet och punch. Lite grann. Det här är mer smet. Men det är en sån... Smet, ja, men man kör på dist och så kör man på delay och reverb och så får man den här ljudväggen. Liksom. Mm. Som mer fyller ut en, mm. en sticker ut. Coolt. Vad är det... Vet du vad det är för kroppen? Är det ask eller är det al eller vad? Det borde ju vara al, va? Ja, kanske. Ja, jag vet inte. Jag har dålig koll på dem där. Ja. Jag tror fan att det är det. Alltså. Det är ju mm. Lundgren-greppbrädan som... Ja. Är det, men är den tung eller? Den väger lite mer. Ja, men då kanske det är al då. Jag tror nästan mm. på det. Och det funkar. Mm. Det roliga var att när jag... Eller ask, köpte... ask menar ju såklart. Jag säger al, jag menar ask. Ja, nej. Det kanske är det. Det säger, jag är mycket sån när jag kör, faller för en gitarr eller köper. Dels kan det vara lite utseende, men sen är det liksom när man tar den. Det här låter ja. Bra. Ja. Och sen, kan det, sen har man ju preferenser. Ja. Du vet ju liksom, en eske jag gjorde med Hogni, vet man liksom att det har mm. sitt sätt. Och en... Ja, men ibland blir man förvånad. Ja. Ja, det kan man säkert. Det är roligt också nu med, det finns ju så mycket andra träslag som har tvingats fram i och med de här CITES-reglerna och sånt, så att, mycket sådana material och träd som är besläktade med mahogny och swamp ash och de här vanliga som man pratar om, så att, ja. Det är just det, så att man ändå får göra den mm. Det var kul grej med denna, för ibland när man pratar folk så har de lite versioner, men just den här Roadrunner, att det är färdigt lite. Men jag satt verkligen med denna och en vanlig deluxe. Mm. Alltså precis samma aspekt. Så den här lät och kändes bättre. Mm. Det kan ju vara att halsen var lite, är ju halvmatt. Alltså den är ju då sliten. Jo. Liksom, jo. Och såna saker. Eller bara olika. Är den bra så är den bra helt enkelt. Det är så jag brukar resonera. Ja. Och det gör ju ingenting att den ser snygg ut heller som den är. Så att... Nej, precis. Precis. Men här har vi en annan tele. Yes. Det är väl då min andra huvudgitarr, eller kanske den mesta huvudgitarren, framförallt live. Det är okay. Den som folk brukar tycka är ballast. Mm. När man pratar med folk. Kom den så här, eller? Jag har bytt stallet till ett hipshot. Mm. För här funkar det inte. Jag hade nog för låg stränghöjd eller något. Så här skavde jag då upp händerna på skruvarna. Men vad heter den här modellen? Jag tror inte jag har sett den förut faktiskt. Nej, detta var en någon som heter FSR. Vad heter det? Factory Special Run. Ja. Som Fender släppte, fan var det? 2011 kanske. Något sånt. Jag tror den är från 2011. Yes. Mm. Kom en orange och en svart. Båda med P90. Yes. Mm. Och det cool. Tycker jag funkar svinbra. Speciellt för den förstärkan som jag kör senare. Och då har jag snackat om många P90 in i många orange-stärkare. Det blir något speciellt där. För de har ju sin karaktär som kan bli lite för murrig med andra grejer kanske. Och det ja, men precis. Funkar verkligen riktigt, riktigt bra. Mm. Ja, det är coolt. Men vet du, är det binding på baksidan på hals, på kroppen också, eller? Nej, det är bara single binding. Man kan inte få allt. Nej, och är den orange liksom runt om, eller är det annan färg på baksidan liksom? Den är orange hela vägen. Mm. Yes. Ja, jäkligt cool. Och så ser man ådringen igenom och sådär, så den är... Ja. Den är cool. Det är väl den som jag kikat lite grann på... Jag köper aldrig gitarr som investering. Jag köper gitarr för att lira på. Mm. Men den här uppenbarligen har blivit någon sån grej att den säljs för mer än vad den köptes för. Liksom, på ganska kort tid eftersom den inte tillverkas. Jag,
Ja, det är ju väldigt kul. Men som du säger, det kanske inte är därför du köper. Men jag brukar titta på... Jag vet inte om du har sett det, men det finns en YouTube-kanal som heter Troglodytes, heter den. Det är en kille som dokumenterar gitarrer. Alltså han köper och dokumenterar och så säljer han och så samlar han också. Men det som är roligt där, det är att han tittar på just såna här liksom moderna, får ändå anses vara modern då. Eller nytillverkade gitarrer som blir såna här samlare, precis som du säger, olika så här factory runs. När en musikaffär kanske har beställt någon sån här custom color och sådana saker. Och det, för mig så är det en helt, alltså helt ny värld med Les Paul, nya Les Pauler som är värda liksom 300 000 bara för att det är en speciell färg liksom. Sådär. Det är lite häftigt. Ja, men tittar man blir, det har jag också märkt, man kikar lite grann, speciellt på amerikanska och japanska forum, och så sitter man och tittar. Va? Va? Aldrig sett den färgen eller den. Nej, precis. Varianten med det. Ja. Okej. Okay. Ja, men det gjordes bara för japanska, det gjordes bara för amerikanska. Ja. Och det här var väl en, ja, det var nog till en av de här stora amerikanska serierna eller kedjorna från den början, och sen så släpptes den och så där. Mm. Men vad står det där uppe på huvudet, hörru? Där står kasten. Ja, det står kasten. Ja. Det var udda ställe att sätta den texten på. Ja, det ser jag faktiskt lite ihoptryckt ut. Men jag köpte det av en betrodd leverantör. Så. Ja. Nej, det var inget så. Jag tänkte bara att det var lustigt att de satte det där. Men, nej, men cool gitarr. Nästan lite så här Gretsch-feeling över den, på den, med den där färgen. Och det. Ja, men det är någonting. Den ser på något sätt lite old school ut. Och sen framförallt så är det... De penytermickarna som sitter i tycker jag låter svinbra faktiskt. Och är det Fenders penytter, vet du, eller? Ja, det är väl de som kallas Black Dove, tror jag. Okej, okay, ja. Jag tycker låter tillräckligt bra. Och framförallt då är ni orange förstärkare som har kört mycket på senare tid. Så det liksom, de gifter sig ganska bra. Ja, häftigt. Vi hoppar vidare till nästa då. Här har vi en PRS. Just det. Den tog jag med. Jag har alltid tyckt PRS-gitarrer har varit snygga och har provat några och sådär. Och så fick jag för mig att jag skulle köpa en 7a. Och de flesta 7orna, minus de som Peter Naglic bygger kanske, som är riktigt udda och roliga. Alltså det, då är det liksom så lite metal-styck över det. Alltså det verkligen inte skriker metal. Det finns väl några som inte, och då ville jag ha någonting som var lite mer neutralt. Och schysst, det kändes som jag kunde stå för. Så då blev det denna. PRS-7 heter den. Eller SVN. Är det en SE-modell eller är det en... Ja, den räknas väl under SE, fast den inte heter det. Så det är en Korea-tillverkare. Ja, ja, men då är det en normal prislapp på den. Ja, det var inte så att jag dog. Så att säga. Jag gav mig själv i 40 års terminalet då. Nej, för det är väl, jag tänker mig att Peters gitarr är inte gratis liksom. Ja, den var en annan prislapp för den. Och sen tyckte jag det var schysst med just denna också. Det var därför jag tog med den. För den är så, vad heter det, lite halv, inte baryton, men det är lite längre skala in på den. Så den är 26,5. Okej. Okay. Ja, vilket gör att det blir lite, alltså även om jag kör 7, jag stämmer ner den här också lite roligt. Så blir det ungefär samma som jag har i min normala drop C-stämning som jag kör då. Fast ja, det blir jävligt tungt då, helt enkelt. Yes, precis. För annars hade det kanske blivit lite slamrigt. Men den är stock annars liksom? Annars är den stock. Jag har väl funderat på denna att kanske byta stallmickel i alla fall. Se vad som händer liksom. Vad kör man för strängar på en sån här? Liksom, hur tjock är lägsta liksom? Ja, det är ju det som är det bökiga med de här. Vi kör alla sexorna i det här bandet, så kör jag drop C på. Och denna då har jag fortsatt droppa. Okay. Den är ju då drop C G. Ja. Och då får man ju, hittills för att hitta, så får man köpa 8 strängade set. Så den är 10 till 70. Men det finns ju inga sådana sätt, som så man får köpa 8 och plocka bort det. Ah.
Du får titta på Stringjoy, där kan du beställa själv. Vad du ja, vill. Jag har funderat lite på att snacka lite. Mm. Fast jag tror också att Ernie Ball har väl också en massa konstiga tjocklekar nu för tiden. Ja, jag har börjat kika. Och sen så funkar det ju faktiskt det som jag gjorde senast och köpte strängar. Då köpte jag då Ernie Ball som jag försöker köra oftast. Mm. 10-52 drop C. Funkar för mig. Och då kan man köpa en lös skyttesträng. Ja, på vissa ställen och det är alldeles lagom. Mm. Coolt. Ja, nej, men det, de här SE-modellerna är ju väldigt mycket gitarr för pengarna, så det är... Ja, men jag tyckte den kändes prisvärd och ja, men bra byggkvalitet. Jag har inte upplevt några problem med den liksom. Och det var kul också. Coolt. Göra lite nytt och sådär. Ja, men det ska man göra. Och häftigt också med att skalan där var så att det var... Det har jag inte hört talas om heller. Men man ser ju det nästan på den, att den är massiv hals, om man säger så. Ja, men precis. Man ser vad den här lite längre. Då. Mm. Så coolt. Den använder jag här nu på senaste plattan som vi håller på att färdigställa på något vis. Kul. Här då, Jackson. Ja. Den är det en solist, eller vad heter de där modellen? Vad heter den? Precis, den här heter väl ATX. En sån här Japan-variant som kom 95 tror jag, något sånt där. Så jag köpte den när den kom. När jag var lite mer inne på så här death gothic metal. Ja, just det. Paradise Lost och Tape Negative och så. Det är jag fortfarande väldigt mycket inne på med spelet. Mm. Och då var det fräckt. Sen har den fått vila några år, men så tog jag fram den för 1,5 år sedan och tänkte, ja, men jag rustar upp den och fixar till den också. Använder jag den faktiskt här nu och spelat in lite grejer med det. Det ska gå lite snabbare. Det är bra gitarrer. Ja, men den har ju hållit sig. Jag har haft den i 25 år. Liksom. Mm. Det är vintage nu helt enkelt. Ja, precis. Det här är ju det. Det är vintage, liksom en hockeyklubb sitter lila. Ja. De skiftar lite sådär. Ja, det ska bli spännande att se när det blir den där reviven på den där. När folk i... Ja, vår ålder då, om man säger. Jag är lite äldre än dig, men 70-talist i alla fall, när man Valiarch-gitarrerna och Larivé och de här och sånt. Ja, Chavel och ja, men sådana ja, men det historien är ju har ju varit så hittills i alla fall, att man vill ha det man hade när man det man trånade efter när man var ung, liksom. Precis, och sen så har man kanske då ekonomin till det. Exakt. Så att jag tror alla de här kommer gå upp i pris faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Ja, för nu när man tittar så kan man ju få liksom mycket av de här Japan-Jacksons för alltså helt hyggliga pengar. Liksom. Mm. Det är det som är, och det är ju bra i tal. Ja, amerikanerna har väl redan dragit iväg lite grann. Den boomen har varit... Jo, det kan jag tänka. Jo, men amerikanerna är ju såklart... Men just de japanska ligger ju där och skyttrar. Jag funderade på att sälja den här för något år sedan. Och tänkte jag, vad får man? Ja, men, nej, då är det fan inte lönt. Liksom. Nej. Ja, då är det bättre att kvar. Mm. Här har jag då gjort. Den är ju faktiskt inte helt original, utan då sitter en Dimashi Tonesson istället. Mm. Så att det är ännu mer solo-bett. Coolt. Och är det deras Floyd-variant? Ja, eller? Precis. Det är den här Jackson. Men det, alltså det, jag spelade ju mer på Floyd. Jag hade ett antal Jacksons förr i tiden. Mm. Men de funkar. Jag tycker att alltså de håller. Mm. Den är en jäkla bra. Ja, det är väl samma patent. Det ska väl vara det, va? Ja. Jag tror det. De tillverkade de sina egna. Kanske lite annan legering och sånt. Men är det bra så är det bra. Den har jag inte kört live med för länge, men det borde man kanske göra sådär. Och köra. Mm. Kan jag alltid sticka någon, det kan sticka i ögonen, eller sticka någon i ögonen. Med det. Ja. Ja, som när han John Mayer där spelade på sin rosa där, det var, stack ju. Just det, ja. Han körde någon grej. Det kanske man ska göra när man står där med massa. Ja, det var väl då de amerikanska Jackson drog iväg igen, liksom. När John Mayer använde den. Ja, det är så kul. Men här har vi en Hagström, en viking, va? Är det? Ja, precis, precis. Elvis-guran. Ja, nu är det. Det här är ju nyare. Ja. Såklart. Men den gillar jag också. Som attans. Ibland, hur blev det en Hagström då?
Ja, det får jag faktiskt tacka min kära fru. Så någonstans där i början när vi träffades började prata, och hon insåg liksom tidigt att musik och gitarr var ganska viktigt för mig. Mm. Och så ville hon ge mig en present. På något sätt kom vi in och så lyckades hon klura och greja. Så hon köpte en sån åt mig. Ja, oh, kul. Ja. Lite spons då. Av det. Så den använder jag lite då. Den hänger ju främst på väggen kanske. Det är lite knivigt att repa. Liten replikal högljudförstärkare med den här. Det är inte helt optimalt. Men spela in och så där är det ju riktigt kul att ta fram för att få lite variation. För den där är väl som en 335, va? Den har väl mittstock, va? Eller hur? Ja, precis. Det är lite mitt. Så det är ju inte helt bara tunkan. Mm. Det funkar ju att köra lite distat. Men står man för nära förstärkaren så får man väl köra en drag ändå. Precis. Trycker in t-shirts. Brian Adams t-shirts, ska det vara. Ja, exakt. Men de är ju coola. Men jag tycker det är konstigt att man inte ser fler av de här faktiskt i Sverige. Det är lite tråkigt faktiskt, kan man tycka. Ja, jag tycker man... Ja, lite då dyker de upp. Mm. Så. Men det är ju det att om man ska börja spela med mer dist så blir det ju kanske knepigt. Mm. Ibland. Nej, men jag tänker som alternativ för de som letar 335 så är det ju ett jättebra alternativ. Så. Exakt, det är prisvärt. Till och med de originalerna, de är inte så, visst, de är dyra, men de är inte svin dyra. Om man jämför med en 335 från samma. Nej, tid. Men jag vet inte, jag killgissar lite nu, men jag tror jag läste ganska nyligen om det att det finns nästan ingen sån här i Sverige. De flesta är ju utomlands. Utan de gamla. De liksom. Uppköpta. Ja, men just det här med att det var Elvis-guran också gör ju att det blir lite så här collectibles för dem som är sugna på det. Ja, det kan jag tänka mig. Mm. Men de är fina, faktiskt. Ja, de är roliga också. Helt annorlunda klang än solida gitarr. Och så det är kul att köra dem ibland. Det blir ju också liksom, speciellt när man då kör med mycket distor, reverb och delay och så som jag kör. Så blir det då ganska smetigt och fylligt om man nu får använda det liksom, jämfört med många andra gitarrer. Men den här har du inte heller bytt micka på eller någonting sånt, utan den är som den är? Nej, precis. Den får vara som den är. Alltså, det är pillet med att byta de mickarna, fast det finns något smart sätt att göra det på. Ja, man kan se ibland när man meckar med såna här gamla just burkar att folk har helt enkelt bara klippt av och förlängt kablarna. Vilket kanske inte är det bästa på en vintage-gitarr. Jag kan tänka mig att det är nog så att man trycker på och så drar man ut och så gör man allting utanför. Ja, men precis. Man ser många så här gamla puffar och så här korta sladdar bara för att de har liksom fimpats just då i såna här som man kan skarva istället för att... Det är ett jävla pill annars. Nej, det är inte helt lätt. Nej, den får vara som den är, tänker jag. Schysst. Men vilken fin gåva från din fru. Ja, hon är bra. Och det är skönt att ha den supporten. Härligt. Men här har vi en sak som du tog med också. Ja, just det. Liksom, det är ju faktiskt del av riggen som jag irriterar bandet ibland. Och vi spelar in, vad heter det? Termini. Är det Moog, står det? Ja, det gör det. Ja, det är Moog faktiskt. Ja. Det är den här enkla varianten, men det är många fler ljud i den här, så den är ballad på det sättet. Mm. Och så är det då lite inbyggda effekter och sådär, men det kan man ju köra ut i. Kopplar du den där in i stärkan då, eller också genom effekter och sånt? Nej, den här kör jag faktiskt ut i P8, och så ligger det effekter. Där ligger delay och sånt där som man kan köra. Och så styr jag då den med volympedal så att jag slipper. För då kan man faktiskt spela den under tiden man spelar gitarr som man går fram. Ja, just det. Men upp, precis, där upp. Men är det, hur är det man spelar på? Är det vad i vad, så att säga? Är det både där och där, va? Ja, precis. Det är tonhöjd. Antennen är ju tonhöjd. Och den vänstra, den här lilla böjen är då volym. Men den blir ju bypassad om man kör med volympedal, så slipper man ju tänka på den. Okej, ja. Det såg jag en gång för massa år sedan. Ett av mina favoritband, The Gathering heter de. Mm. Holländskt, så här lite prog gothic metal, eller vad man ska kalla det. Och då såg jag det, gitarristen han spelade. För man hade hört det på plattor och sådär, termin solen. Liksom. Mitt under tunga kom. Jaja, men
Det gör man i studio. Nej, han gick fram till stolen liksom och spelade. Och så. Lite alltså fram och tillbaka till stolen. Ja. Det var riktigt kul. Mm. Häftigt. Ja, men vad kul att du tog med den. Det är inte varje dag man ser dem där. Nej, inte en gitarr. No. Snack, kanske. Jo då, det är allt som låter, höll jag. Men här har vi stärkan. Där har vi den som låter mest. Mm. Vad är det vi ser framför oss? Här ser vi en orange Rockverb 50, den första, den Mark I heter den. Mm. När man snackar det språket. Som jag har haft nu ett tag, som jag tycker är svinbra. Mm. Den kommer jag nog aldrig byta. Jag kanske köper fler förstärkare, men jag tycker att det här är liksom ja. Landat i ljudet. Ja, vad roligt. Men är det fjäderreverben där? Ja, det är ett reverb också som man kan använda om man vill. Jag kör inte det så mycket. Jag kör pedaler. Men det finns. Det är reverb. Och är det här EL34 den där då, eller? Yes. Ja. Så att det är lite Marsha Stipe ska jag inte alls säga. Det är orange helt enkelt. Orange låter orange. Precis. Det är konstigt nog. De gör verkligen det också. Ja, nej men den låter ju, om man nu kallar det brittiskt, men de har ju, där är någonting i tonen där, eller deras karaktär. Det finns ju flera olika sorters orange, men de inte låter Marshall då. Nej, men precis, de låter verkligen annorlunda. Det är väl midden som ligger lite annorlunda, de är mycket råare tycker jag. Ja, precis. Eller de ligger väl både lite lägre jämfört med en JCM 800 i alla fall, tycker jag. Lådan, är det 412 var det där eller? Yes, det var lite konstig vinkel. Ja. Flyttade runt i replokalen så. Och så det bakom. Är det vad sitter det för högtalare i den där då? Det är original, så det är vintage 30. Och det tycker du funkar bra liksom? Jag tycker det. Det blir bra bröt, hyfsad klarhet. Alltså inte de absolut klaraste. Tonerna i världen, men det blir bra tryck i det liksom. Jag tycker det passar den förstärkaren. För ibland så har man ju tagit med toppen till andra lådor och då får man ju då EQ-göra den ganska rejält annorlunda. Ja, det är en riktig arena rocks högtalare helt enkelt. Ja, men det blir liksom tok bröt liksom. Eller ja, stort och passar ju, de är ju gjorda för topparna. Ja. Det är ju inget konstigt liksom. Nej. Nej, det är riktigt riktig grymt stark på mycket muskler. Ja, precis. Nej, jag är nöjd. Innan denna så hade jag en den här lilla. Men det är ju inte mini-varianten av den, men heter den TH30. Ja. Thunderbird-varianten. Men den lät lite för. Den har något mer kliniskt över sig. Om man vill kalla det mer klarhet eller mer modernt eller jag vet inte. Men så köpte den och började jämföra dem och så ja, behöll jag den helt. Det är väl lite som det är väl mer Harley Davidson än Suzuki det här om man jämför. Ja, men det är kanske så. Sen tycker jag den låter schysst. Ja, absolut. De står ju lite då och då som backline på ställen. För att det är en liksom överkomlig rörförstärkare och man kan ratta in blues till metal. Ja. Men där är någon sorts toppighet i ljudet där som där inte är på denna hur man än försöker, tycker jag. Nej. Den här är ju murrigare och det passar mig schysst. Ja, just det. Och jag för mig att det sitter väl EL84 i den där andra, va? Gör inte det? Ja, det gör det, va? För det är ju lägre vatten i botten. Ja. Precis, så att 34 ger ju det här lite mera volym, alltså dieselkraft, om du förstår det. Ja, men man kör att det är liksom något tryckigt. Däremot så är det ganska coolt med 30 ändå, när man, för då var jag tvungen att köra på något gig där det var, vi inte kunde micka upp när jag körde den, att när man maxade den rena kanalen där så är det ju AC/DC hängande, ja. Vilket var skitcoolt. Ja, de få gångerna man får, vad ska jag säga, allt låter bättre på volym, så är det bara. Ja, jag vet inte, det var några år sedan liksom. Men du har en liten rackare här också.
Just det, lite backup, men sen så kör den faktiskt i repan lite som stereo-rig. Så det är ju då, vad heter den, CR60. Mm. Det är sådana Crush Pro, som är ju en solid state eller transistor-varianten av, av Rock & Roll. Så den har jag köpt lite som backup. Och så kör den då stereo, för att det är kul. Ja, du kan köra dry wet också om du vill. Ja, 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 precis, precis. Och framförallt när vi kommer in på pedaler sen, ja, har jag ju då min reverb-pedalen som jag har, där kan man ju mixtra med nära att skicka olika typer av reverb till olika. Ja, just det. Det är coolt. Jag tycker det är faktiskt roligt just för när man kommer till sån här, jag hade en period där vi spelade mycket i Stockholm på såna här ställen där det liksom fanns backline. Och då stod det alltid någon orange transistor eller high watt transistor. Ja, och grejen jag kan är tänka mig, de här max watt. Ja, precis. Men de låter bra så båda två, måste jag säga. Det är, jag klagar inte på att spela på dem om man har ett bra pedalbord. Liksom. Det är riktigt bra faktiskt, transistorstärkare. Ja, det får man säga också. Att, alltså, när man börjar lira för... Då körde man ju transistorförstärkare i början, för det var det man hade råd med. Och sen så började man då köpa rör och så kom man in i det och så började man kanske titta ner lite på transistor. Men nu känns det som att det finns ju väldigt många som... Ja, verkligen. Den här funkar svinbra. Vår andra gitarrist i bandet som man såg sitta där med sin Strandberg och hans pedaluppsättning, vilken är rolig om man jämför med min. Den är lite mindre. Jag såg kanske. Det. Det gick ja, det smyg, kan... en liten helix va, är det inte det? Eller vad är den här? Ja, det är helix och kanal omkopplare. Ja, du ser. Nej, det är, som sagt, bara man får det man vill ha. Så att säga. Men det som du säger, de har blivit väldigt, väldigt bra. Ja. Helt enkelt, de här transistorstärkarna. Det är kul. Och han kör ju toppvarianten, den som heter CR120. Mm. Och då helixen i effektloopen eller... fyrkabel-varianten. Ja, just det. Och det låter bra. Liksom. Ja, jag skulle... Man skulle kunna köpa begagnat på 3,5. Liksom. Det kan man inte göra. Ja, men just när man kör helix, alltså, det är nästan som man skulle föredra att köra solid state eller transistor då, faktiskt. Ja, precis. Det enda som jag har märkt är att det är, de är ju lite ska man säga, klara brightare i tonen. Man får inte riktigt det här murriga. Nej. Det får man ju tänka på att man får dra ner diskanten kanske. Mm. Men sen kan man få helt alltså, speciellt för pengarna. Alltså, ja. Riktigt bra. Så det är nog kul för folk som börjar lira ny. Kanske kan få en förstärkare för bara några x antal tusen som faktiskt låter bra. Du får väl 4 sådana här för toppen va? Typ. Ja, i alla fall när man snackar nypris. Ja, exakt. Så att, ja. Nej, man ska inte vara rädd för att prova, helt enkelt. Nej, absolut. Och jag har ju tänkt också att den här, alltså, blir det några gig där det är osäkra på backline och grejer och man inte kan släpa med sig. Alltså, jag är ju beredd att köra denna uppmickad live för att jag tror det kommer funka. Liksom. Mm. Ja, det låter toppen det. Framförallt också när man har ett bra pedalbord som är bryggan över till det här då. Ja, just det. Den vänstra bossen där, det är till terminen då. Precis, det är volymen till terminen. Så den har ingenting med den andra att göra. Nej. Men ta oss gärna igenom bordet här. Just det. Lite blandat. Sådär. Först in i stämapparat. Mm. Inget konstigt. Och sen är det då en Molly, vad heter den? Bad Horsey. Just det. När så här går wowen som... Jag inte kör så jäkla mycket i det här bandet, för det är kanske inte så mycket att vara solen, men ibland är det kul att lägga till det. Mm. Och då är det rätt schysst att den här är optisk. Då, så att man trampar av och trampar på utan att behöva trycka på något. Mm. Det var väl Bad Horsey, det är Steve Vai i wowan. Exakt. Så den tycker jag är skön. Den har lite, jag vet inte, lite annorlunda svep än en Crybaby. Lite bredare svep kanske. Det enda är att den väger ju bly. Mm. Alltså på det här pedalbordet är det kanske inte optimalt, men den får vara kvar. Sen kommer då in en liten billig volympedal bara för att kunna göra lite swells och sådär. Mm. Så man kör lite med Ebow
som låg där på den lilla orange förstärkaren, så är det rätt skönt att kunna. Just det. Är det medvetet att du sett, eller det är det väl, måste det väl vara, tänker jag, men att du har en före driver och sånt? Ja, faktiskt. Jag märkte att det funkade bäst att göra den typen av swells och sådär som jag gör. Och framförallt då till e-bone, helt enkelt. Mm. Att det vill man kunna kontrollera den tidigt. Mm. Så man hör hur den går in i resten av effekterna, så att man inte får den efter kanske en overdrive. Och så. Mm. Det funkar bäst för mig, men sen kan man ju, hade man kunnat laborera mer med det. Men där, där tyckte jag den passar bra. Och det är ju före preampen här. Ja, just det. Nej, men det är bara för att de som inte förstår vad jag pratar om, så är det väl att om du har volympedalen före driver och sänker den, då sänker du också insignalen i overdriven, vilket gör att du får mindre distorsion. Medan har du den efter, så sänker du liksom hela paketet. Så att ja, det är bara volymen. Så. Ja. Men jag tycker det funkar bra, så som jag använder den. Ja, det är både och. Liksom. Det är mycket, eller det är vad man vill åt, helt enkelt. Ja, men precis, precis. Mm. Och sen är det så här lite ohelhet. Sen kommer den första reverben här. Den kör jag innan. Mm. Så det går in i cathedralen efter detta. Coolt. För det är någonting som jag har upptäckt, att det är ganska coolt när reverb slår i. Alltså ja, det blir lite stökigt och gott. Ja, det blir riktigt stökigt. Jag gillar det. Faktiskt. För det är mycket inom postrock. Postmeta, framförallt postrock, där finns ju mycket som låter väldigt fint och snyggt och rent och klint och sådär. Och det är väl schysst, finns jättemycket bra där. Jag tycker det är gött när det är lite stökigare, lite skitigare faktiskt. Mm. Och det är det kul att jag har. Där kommer ju fler baserade effekter sen. Och där är det också en sån här schysst hold-funktion. Mm. Så kommer den tidigt, så kommer det, när jag kan hålla in det och så ligger det ljudet då. Trycker på liksom, så den kommer faktiskt före både East River Overdrive där och iMastern HM 2-kopien. Vad är det East River, vad är det den ska vara baserad på? Jag såg den på någon sån här Anderton video. Ja, det är väl en Tube Screamer, jag vet inte vilken exakt variant de går ut med och säger att det ska vara, men jag antar väl att det är 7-8 kanske. Det är så roligt när de, jag vet inte om du har tittat på det här Anderton Music, när de gör så här blindtester. Ja. Då kommer alltid de här Electroharmonics-drivarna väldigt högt upp på listan. Och liksom, då kan de jämföra pedaler som kostar så här 500 pund och en sån där kanske kostar 90 pund då liksom. Precis, det brukar vara East River och Soul Fooden. Ja, men precis. Men det är bra grejer helt enkelt. Men den andra där, vad var det? Är det TC Electronics eller? Ja, precis. Ja. Vad gör den då? Det är ju Stockholms dödsdisten. Ah. Så det är en HM2 med mindre kontroller. Så det är bara volym och volym och dist. Mm. Coolt. Ja, det är en sån man kan, i alla fall i vår musik, så är det inte, kanske inte så vanligt att man brötar sig på riktigt så mycket. Nej. Det är kul att trycka på ibland. Jag har faktiskt använt det på nästa skiva som kommer någon gång när allt är klart, så att säga. Då dyker det upp lite från ingenstans. Att det, just det. Men det kör du rent på förstärkan eller lite crunchigt, eller vad gör du? Det är bland, denna låter ju faktiskt bäst när förstärkarna är lite distad. Ja, just det. Ja. Så där brukar jag få ställa in lite grann efter hur lokalen ser ut och lite, nästan lite dagsform så där på allt. Hur mycket dist man kan köra. Men lite crunch måste det vara, för annars låter den lite papprig. Sådär. Mm. Men alltså, det blir det här vansinnesljudet går när den liksom går in i en distad. Ja. Vart går det sen då? Sen så kommer vi in på modulationen, så då går det in på Mellotron EH9 Smart Flow, sen upp i den här Epitome som är en POG Electric Mistress och en Holy Grail i ett. Så där kan man latcha rätt mycket med. Ja, det förstår jag verkligen. Effekterna. Speciellt i det läget som jag ser här nu, som jag har kört Mellotron EH9, så är det ju bara effekt på den. Och det är jäkligt kul att köra med Ebo, för man låter som en 70-tals stråksektion liksom. Ja,
Ja, de är roliga de där serien med Organ och Mello. Vad är det mer de har? Ja. De har någon Key Machine och Bass. Alltså de har någon som låter 80 och någon som låter 70. Den här är ju då alla de här skeva mellotron-ljuden. Speciellt de som heter Orkester och Choir är ju de som är ballar. Liksom. Ja, väldigt unikt. Gött, nu ska vi se om vi tappar bort sig. Just det, Epitomin där. Och sen går vi in. Och vem är det som gör den? Det är ju Electro Harmonix också. Det har blivit är det? Okej, jag har aldrig sett den här pedalen faktiskt. De har ju några sådana, det är ju inte multi-effekter heller, det är att de har slatt ihop effekter. Alltså det är, det är ju en Pog 2 heter väl den va? Ja. Det är en Electric Mistress Deluxe. Och så är det då en Holy Grail, Holy Grail kanske den heter. Coolt. Så man har de tre där och man kan köra dem alla samtidigt. Om man trycker in alla så kan man köra dem var för sig. Uh-huh. Och sen kan man då även ändra lite på vilken ordning de kommer. Så att de jaha, slår in det är med. Man kan göra riktigt konstiga ljud med den. Det är kul faktiskt. Coolt. Och den går sen då in i... Det får nu säga, det är nog Boss ballaste pedal. Terra Echo. Mm. Det är ju verkligen ett spacey delay. Med jättelystiga sådär artefakteffekter liksom, som är nästan lite anslagskänslig var effekten landar. Är det såhär ducking eller på den? Eller? Ja, spelar man bara rakt upp och ner så blir det väldigt fylligt sådär, nästan som bara ligger lite flanger eller face. Börjar man slå an så blir det, hör man att delay-tonen den liksom studsar och sen så blir det någon form av decay så den låter sådär någonting med liksom det här filtret. Ja. Jag har faktiskt, jag tror inte jag har testat någon sån här, men jag har sett lite videos på den att den är väldigt unik liksom. Ja, den är väldigt väldigt spacey. Funkar ju, låter ju som snyggast när man kör den med in i reverb och sådär, så den hjälper till att fylla ut. Just det. Men man kan ju göra även de här riktigt knasiga ljuden när man maxar så att det låter som en motor som håller på att håller på att kacka ut. Och, den ser ut att gå in i Ocean 12 då, eller? Jag precis. 12. Ja, det är. Ja, precis. Och där missar jag faktiskt, för den går ner och vänder i DL4 och loopen, dit loopen där också. Ja, först. Ja, okej. Okay. Ja, precis. Det var jag som var lite tajt. Och den här andra bossen, det är, jag ser inte riktigt vad det står, men det är noise suppressor. NS2, precis. Ja. På P90 och single coil och sådär. Så men du tycker det funkar bra? Den tar inte ton eller? Den tar ju lite grann. Ja. Så det låter inte helt, man måste ju trycka på lite. Mm. Så det är inte helt fantastiskt. Men den funkar. Men det känns ju också som att du jobbar med att manipulera din ton ganska mycket redan, så att det kanske kvittar den här lilla halva procenten som försvinner liksom. Ja, faktiskt. Men där är ändå lite kabel. Men det är ju också vissa lokaler bör man ju ha det för att det blir liksom att det rundar, medan andra gånger så rundar det inte alls, och ibland så låter det ju helt på vilken ström man har också. Ja, just det. Så vissa rep tycker man att man spelar inte lite högt idag, just idag. Och sen jag har inte behövt gata någonting innan sökt. Så kommer man in på någon ställe någonstans och dricker upp och det liksom surrar vad man än gör. Ja. Och då behöver man trycka, eller att det börjar runda. Så Ocean 12 är liksom sista pedalen, och det är där som du sa att du kan köra stereo då och sånt. Precis, då splittar jag ut i stereo på, i alla fall när vi kör på rep. Ja. Till Rock of Urban och till C2 då. Och den är ju skitrolig den planen, tycker jag. Det är ju två reverb-algoritmer eller vad man ska säga, som man kan köra samtidigt. Mm. Så man kan köra dem var för sig, samtidigt, parallellt. Man kan de momentant trycka in den ena reverben i den andra. Mm. Och sen kan man ju också välja vilken som ska gå höger och vänster. Så man kan ha ett reverb med tremolo-effekt till höger, och så kan man ha ett reverb med kanske pitch eller shimmer till vänster, så man delar det helt och hållet och sådär. Ja, coolt. Ja, det är rätt många kul. Det enda tråkiga med den är att den är jäkligt liten, va? Jag hade ju gärna velat att den var lite större. Alltså själva formatet på den? Då, ja, eller? Precis. Det känns lite billigt. Om man okay. kommer de andra för stora lådorna. Där, liksom. Men den är faktiskt riktigt kul.
Men när du drar iväg här i ett sol, det är en del att stampa på här. Det är det. Jag har ju inte någon switcher. Nej. Ibland svär man lite över det, ibland inte. Ja. Men jag känner att jag har klarat mig. Ja. På något vis. Liksom. Ja, har man inte bråttom bara så går det ju bra. Det... Ja. Oftast är det ju liksom inte allt på samtidigt. Men mycket av tiden så står man ju och spelar med dist. Sen så åker det på delay och reverb. Mm. Det är väl lite ibland när man kör klina ljud med mycket effekter. Då är det väl liksom det där svårt att hoppa. Men det brukar gå. Mm. Jag har inte känt att jag behövde. Just det. Och Orange, den är två kanaler, eller hur? Yes. Och är det andra reverb av och på då, eller? Det är precis. Och då ser man exakt hur mycket jag använder den effekten. Ja. Eftersom det går en kabel bara. Ja. Precis. Ja, men spännande, schysst, kul. Då blir man ju sugen på att se det här och höra er spela live. Ja, ja, men det hoppas jag själv också. Kunna komma, vi håller ju på och har ju spelat in och ska försöka släppa något igen. Men ja. Sen är det ju... Man känner sig kanske inte så motiverad att söka gig så här nu eftersom det är osäkerhet. Ja, nej, det man ska nog, man får hålla sig lite ett tag till. Det precis. Tror jag är bra för mänskligheten. Ja, precis. Så blir man inte besviken heller. I och med att vi är osignade och kör allting själv och ja. Och boka gig och så ta lite på krafterna. Och ja. Den har antagligen tagit mer på krafterna nu. Mm. Nej, det ska vara kul också. Det är därför man håller på. Ja, sen. Det är ju grunddrivkraften. Mm. Ja, men schysst, Jonas. Jättekul att få se dina prylar och se fram emot att höra mer sen, helt enkelt. Men jag tänker att vi säger tack för idag, så på återseende, helt enkelt. Ja, stort tack för att jag fick vara med. Absolut, så välkommen så. Ha det på min sida. Ha det fint. Hej då. Ha det. Hej.